Så, hej allihopa! Varmt välkomna till Dunkers kulturhus, så dagen innan valet, där vi då öppnar med höstens första samtal på Dunkers. Och jag heter Anna-Karin Norén, är producent för serien Samtal på Dunkers. Idag, jag ska inte berätta så mycket mer, utan jag tänkte jag ska presentera Göran Espelund, är samtalsledaren för samtalet. Och gästen idag är Eva Frölung. En stor applåd till dem bägge. Välkomna, varmt välkomna till Dunkers kulturhus. Oj, den där tror jag den ska tar vi och flytta upp. Eller vi flyttar fram. Hej! Hej! Och varmt välkommen Eva Fröding. Tack snälla. Till Helsingborg, ja. Och Dunkers kulturhus. Och jag undrar, Anna-Karin, kan jag få upp en bok? Så börjar vi. Ja, precis. Ja. Det kanske är en väldigt bra idé. Precis. För det här samtalet så kommer vi ju att vandra lite i tiden, lite bakåt, lite framåt. Så. Och vi kommer att prata om lite allvarliga saker och vi kommer att prata om lite mer lättsamma saker. Tack snälla. Och framför allt så tycker jag att vi kommer att inleda i nuet. Mm. Faktiskt. Du är en av våra absolut främsta skådespelerskor. Och vi har sett dig på teater, filmer, ett antal tv-produktioner. Och nu är du också författare. Ja. Mm-hmm. Och det finns ju kanske många här i salen med mig som minns dig från Fanny Alexander. Men även från G. Mm-hmm. Mm-hmm. Och tidigare produktioner. Men vi ska inte börja där, vi ska inte börja då, vi ska börja nu. För att nu sitter vi här med en helt färsk, alltså rykande färsk bok. Den kom ut för bara några dagar sedan. Den kom ut i onsdags. I onsdags. Att störa ett väsen, utgiven av Romanus och Selling. Och har du fått några reaktioner sen i onsdags? Har man hunnit? Ja, alltså jag har fått en jättefin recension från Bibliotekstjänst och det är ju ganska bra därför att det är ju inköparnas servicetjänst så att den kommer ut på biblioteken så man kan få tillgå den där. Sen har jag nog inte, jag tror inte att det har kommit några recensioner faktiskt, men de lär ju komma. Och förutom på biblioteken så kan jag också säga att de kommer också att finnas till här efter samtalet. Försäljning, ja. Precis. Så att missa inte det. Men att störa ett väsen, det är en skakande skildring faktiskt. Mm. Som, den är väldigt personlig, men det är också fiktion. Och den bygger eller är inspirerad av dina egna erfarenheter och upplevelser. Kan du berätta lite grann? 1997 så hamnade jag på ett sjukhus, en psykiatrisk klinik. Jag hade en ganska tuff period bakom mig och jag är en synnerligen stark människa. Det är inte alltid till en fördel. Därför att då ska det gå riktigt långt så att man liksom bara tippar över kanten och det var väl vad jag gjorde. Så att jag kom upp i ett förfärligt tillstånd till det här sjukhuset och jag var så slut så jag kunde inte hålla uppe mitt huvud. Men jag hade fortfarande tankarna rätt hyfsat placerade i huvudet och jag kände ganska omgående när jag kom dit att jag skulle få kriga även här därför att där fanns det en chefspsykiatriker som inte var till sin fördel kan jag säga. Och du skildrar delvis den här tiden. Det är som sagt, den är inte självbiografisk på Nej, det sättet. Nej, det vill jag säga att den är inte helt självbiografisk. Men berättelsen, alltså för att skriva så är det oftast, behöver man fiktionen ibland. För de här
vad ska jag säga, sprickorna mellan fiktion och verklighet, så att det ska kunna fungera som en läsvärd bok. Därför att, och jag tycker att det också var viktigt, så att det har ju kommit in lite andra modeller i det här. Olika personer, min mamma figurerar på ett speciellt sätt och så vidare. Jag har en brorsa som jag inte har. Man kan ju göra allting när man skriver. Alltså den här brorsan som man har längtat efter fick plötsligt en plats i den här berättelsen. Därför att jag tyckte att det var viktigt. Och sedan när vi talades vid tidigare så pratade också liksom om vikten att skildra utanförskapet men också innanförskapet i den här miljön. Mm. Hur liksom resonerar du kring innanförskapet där? Jag vistades där i 3 månader och det gör man inte idag. Idag finns det akutenheter som tar hand om olika typer av upplossande diagnoser som man kan medicinera snabbt och sen komma ut. Förr fanns ju också vilohem där man kunde vara tills man kände sig stärkt. Det är en ganska bra idé faktiskt. Det finns ju varken pengar eller tid till det idag. Men jag vistades där i alla fall och där blev vi då snabbt en ganska stark patientgrupp i förhållande till personalen i övrigt, tanken så att säga, hur man bedriver en psykiatrisk vård och så. Så att, och det var lite spännande faktiskt, därför att det var plötsligt vi som blev oerhört starka. Och till slut blev vi så starka så att de liksom tänkte så här, nu måste vi nog ta och skriva ut några här, för att annars kan det ju nästan bli revolution här på avdelningen. Alltså det var så, va? Därför att det är också så här att när man liksom hamnar i det här gränslandet, för det är ett gränsland att liksom tappa sig själv lite grann, så blir man så oerhört stark. Och det är liksom, det är ganska intressant faktiskt. Alltså all den här hudlösheten och det här sammanbrotten och allt det här som vi kommer in med, det är det som fogade ihop oss. Det är ungefär som, jag har någon liten grej där om starar. Stararnas luftpalett. Alltså starar, de flyger i formationer. Och de utser olika, så att säga, vaktare längst ut på kanten. Och så flyger de med så här fantastiska formationer. Och så är det någon som driver dem åt olika håll. Och lite så upplevde jag den här personalgruppen. Att vi värnade oss om varandra. Det är ganska häftigt. Ja. Och sen har du liksom ganska medvetet, du har inte valt att fokusera på exakt vad som hände just dig. Om jag förstår rätt mycket, för att vi alla kan tappa fotfästet. Ja. Men vi vet inte riktigt vad som får oss att tippa över kanten. Och trots liksom då att psykisk ohälsa, jag har ju börjat prata lite mer om det. Men det är fortfarande ganska stigmatiserat. Mm. Mm. Och varför tror du det? Ja, därför att gå sönder i själen är ju ett hot på ett sätt. Både mot sig själv och andra. Alltså det är liksom någon tanke man har i det. Och det finns ju stora konstnärer och kvinnor och män som har drabbats av de här smällarna. Som om nästan det vore ett del av deras konstnärskap. Jag tror att det är någonting där. Och också att vi inte är tillåtande. Att gå sönder i själen, det tar tid. Att liksom bearbeta, komma tillbaka. Du måste ha en god terapeut. Du måste inte ha så bråttom, utan du måste vara varsam. Varsam är ett väldigt vackert ord, att vara varsam. Ett annat ord som jag tänker på när jag läste den här, det var mycket svärta och väldigt mycket bitsk humor också. Hjälpte dig igenom din mörka period? Absolut. Jag tror att mitt sinne för humor, och alltså som jag har hjälpt mig många gånger, och vi hade ju vansinnigt roligt alltså på den här avdelningen. Alltså vi fick inte nog av den här personalens egenartade tillställningar varenda kväll.
Och så det är rätt bra det där. Men man ställer sig lite... Vad kunde hända liksom deras egenartade tillställningar? Vad kunde Alltså, det, liksom, det var bara konstigt. Alltså, om vi var konstiga så var de ännu konstigare. Alltså, ja, men det blev lite så faktiskt. Och, men som sagt, det är viktigt det där du säger om anledningen till att hamna här. Jag liksom vill inte sätta fingret på det i mitt fall. Därför att vi är olika skapta, vi är olika styrkor för att klara processer, motgångar, obehagligheter i livet. Så att då, jag kände bara att det som var viktigt var att störa ett väsen när själen går sönder. Det var det som var viktigt. Och du riktar ju också oerhört mycket kritik mot den psykiatriska vården. Mm. Hur ska vi ta hand om själen när den går sönder? Hur ska vi ta hand om de människorna som går sönder? Ja, alltså jag vet faktiskt inte. Alltså det handlar ju om hur vi är som människor. Och hur vi är som människor, det är det vi tar in också i våra uppdrag. Och jag har träffat väldigt mycket terapeuter. Den ena mer egenartad efter den andra. Och jag har aldrig känt att jag har fått adekvat hjälp förrän jag träffade en fantastisk terapeut som inte gav sig på mig och mitt fall, utan han tillät mig att vara där det gjorde som mest ont och var mest knäppt. Och det var ganska bra för mig, för att då kunde jag liksom radera det från kartan sen och känna att det var inte så jävla märkvärdigt det där. Och jag dog inte och jag fick inte brakångest och jag överlevde. Men andra har nog gärna vill ju liksom pilla i själva alltså känslan av att ha fallit. Innan vi lämnar den här företaget Störat väsen så finns det en scen i boken som jag tror är sann om magnoliaträdet. Mm. Och den är så otroligt vacker, den scenen tyckte jag. Den grät mig väldigt mycket. Skulle du bara kort berätta om magnoliaträdet? Det finns ett magnoliaträd i en park på Söder som många uppsöker varje vår. Det är så otroligt vackert det där trädet. Och jag hade liksom lite olika delmål här på det här stället jag var. Att jag skulle göra olika saker för att jag liksom skulle se till att komma härifrån innan jag blev riktigt jävla galen. Det kändes lite så faktiskt. Och då satt jag på trappen, kom jag ihåg, och tittade på den där parken och tänkte, där dit ska jag. Jag ska dit. Jag ska ner och jag ska över gatan och jag ska upp från de där trapporna och jag ska stå vid det där trädet. Och det var fantastiskt faktiskt att jag lyckades med det. Alltså man har ingen aning om när man är så dränerad så att man inte kan förbränna sin egen mat. Då är det riktigt illa, kan jag säga. Alltså, då är man slut. Så att jag skulle vilja säga att jag hade mer en kroppslig kollaps än en psykisk. Men alltså, att vara så illa däran är ju en obehaglighet för psyket. Där man känner att man har liksom ätit så mycket pasta för att orka klockan 10 på förmiddagen. Och den kan inte kroppen förbränna. Utan man liksom ligger och bara väntar på att man ska dö. Så sådana här saker var det. Och därför var det så behagligt med det här magnoliaträdet. Och komma fram, ja, måste vara och komma fram dit och klara det liksom. Mm. Men det här är inte din första bok. Nej. Utan första boken, så det här. Mod och liv, kom i fjol. Och då undrar man lite, vad fick det att börja skriva? Vad fick mig att börja skriva? Jag hade en berättelse som jag ville dela med mig. Och det är väl så det börjar, antagligen. Men jag har alltid varit en läsare. Jag är ju skådespelare och rätt van vid att arbeta med text.
en text har som ett partitur, den har en rytm. Det finns väldigt mycket i en textbearbetning som är väldigt spännande. Och också har hjälpt mig många gånger när man lär sig utan till, alltså 350 sidor, att man inte ens kommer ihåg att man ska köpa mjölk och smör sen. Alltså det är fantastiskt. Men jag hade skrivit några tankar för dagen, och då måste man skriva väldigt kort. Och då hittade, det kändes som det här sättet att skriva, det här språket, kändes som om det hittade mig. Då måste man skriva i korta sekvenser. Och det passade väldigt bra i min första bok där jag skriver om min cancerresa. Därför att den är skriven som en blandning mellan prosa och... vad heter det? Ja, precis. Skönlitterat och poesi. För det är ju liksom... Det är ju en fantastisk blandning. Ja. Och då blev det så viktigt med de här mellanrummen. Alltså där man, det är som en, man läser en dikt och sen så kommer ett mellanrum. Därför att man ska kunna andas, processa, förstå. Eftersom det är tuffa grejer man skriver om. Man skriver om liv och död och man skriver om en prognos som man inte har en aning om när man får cancer och så vidare. Och jag skulle inte kunna skriva på något annat sätt. Men när du började skriva Mod och liv, då fanns de där de, rytmen från tankar för dagen. Mm. För det är ganska vilt, även om det är, som, det är otroligt starka och gripande texter. Mm. Men samtidigt så är det ganska vilsamt att läsa på något vis. Väldigt. Texterna har en väldigt tydlighet också. Det finns inga... bisatser, som det finns väldigt många böcker som man tänker så här, nej men nu vet jag inte, var är vi nu någonstans? Alltså det är sällan du läser och upplever en rak berättelse. Att man skalar bort liksom alla såna här olater kan jag nästan tycka att det är. Vad ska vi här att göra, tänker jag? Den här pressbyråkiosken, vad har den med liksom den här förkylningen att göra? Och så här liksom. Så liksom... Det var det som jag också... Alltså att hitta sitt språk först och sen så finner du din berättelse, så kan man säga. Måste du skriva någon visstans? Vad sa du? Måste du skriva på något visst ställe? Eller liksom? Nej, jag skriver i sängen. Ja, du skriver jag skriver i sängen med sån här liten platta. Med så här små bokstäver. Och då måste man liksom anstränga sig, och det är rätt bra. Man ligger på rygg och så skriver jag så här. Det är fullständigt obegripligt. Och min redaktör sa så här, Eva snälla, nu när du har skrivit den här andra boken, tror du att jag skulle kunna få en pdf-fil på det du har skrivit? För att du vet, du kan inte kopiera texten och skicka den per post till mig. Vi jobbar inte så längre. Så den här boken nu som jag har skrivit, den har jag faktiskt, den har faktiskt lyckats med en pdf-fil. Ja. Men du skrev den liggandes på rygg. Ja, men jag ska skriva en bok till. Och det kommer jag göra på samma sätt. För nu är det magi. Nu kan jag inte släppa det. Så nu får det vara så. Nu får det vara så. Det liksom går inte. Nej. Men det vill vi ha. Ja. Men Mod och liv, du nämnde lite grann. Det handlar väldigt mycket om din cancerbehandling. Mm. Ditt cancerbesked. Mm. Den är självbiografisk. Mm. Och du varvar livet och cancern om varandra. Mm. Men även här så var det ju mycket av en krigszon och du fick fightas för rätt behandling och vara på rätt ställe. Mm. Hur påverkade liksom cancern dig den tiden? Alltså jag hade inget annat val, känner jag. Jag är en krigare och jag kunde inte bara finna mig allting som skulle hända runt mig. Och ingen kommunicerade, och det står liksom i alla möjliga utskrifter att man kommunicerar med patienten och man förklarar för patienten hur det ska gå. Man ger patienten olika valmöjligheter också. Det fanns inte. Därför cancern blossar och man har liksom så bråttom att styra upp det här så att det inte går åt helsike. Att man inte dör helt enkelt. Men det var vid några svängar i det här som jag kände att nej, nu måste du ställa dig vid rodret, Eva, annars går det åt helvete. Nu måste du måste vara vaken i det här och veta, vad gör ni med mig? Och så vidare. Och sen är det väl så att
Sen efter en cancer så får man väldigt mycket obehagligheter som ingen kan formulera i det att man gör behandlingen akut först, som är liksom. Och sen händer det väl en massa konstiga saker som man får leva med. Och som man inte blir förberedd på av sjukvården heller, nej, eller? Nej. Ingen talar om nej, det liksom? Nej, ingen talar om det. Det bara kommer. Ja. Och det här med att prata om psykisk ohälsa, sa vi tidigare, att det är ju fortfarande ganska stigmatiserat, lite tabu. Är det inte lika svårt att prata om cancer? Svårt. Ja. Ja, jag har nog gett mig på de värsta, tror jag. En psykisk kollaps och en cancer. Och det tror jag är lika svårt. Därför vi är på utkanten av våra liv när det ser ut på det här viset. Att drabbas av en dödlig sjukdom eller ett psykfall. Vi, liksom, vi är uppträngda här borta. Vi är liksom inte i livets fåra. Och då handlar det väldigt mycket om vem du är, känns det som. Alltså, ingen är ju förberedd för katastrofen. Men alltså, jag tror också att det är ganska bra att vara i det som är. Alltså att, för att om man är i det som är, då tar man lite kommandot. Då fejsar man det här liksom på något sätt. Det känner jag i båda de här böckerna. Den här är ju verkligen mitt liv. Det här är ju lite fiktion också. Men jag tänker så här efteråt att det var bra. Att man liksom bara slet upp bröstet och bara kände, kom man för fan, alltså nu, alltså ingen golvar mig, no way. Att det är lite så. Om man lär känna sig själv i katastrofen, antar jag. Eller man hittar kanske sidor av sig själv. Ja, jo, det gör man. Inte så bekväma sidor bara för omgivningen. För att man är ju så här liksom. Man kommer ur det här och då är man ju, alltså då är man ju i ringen liksom med handskarna. Det känner jag. Det är ju en kraft. Ja, det. Jo. Du nämnde tidigare liv och död och redan tidigt i samtalet och det här med att få besked om en dödlig sjukdom. Men då liv är ju väldigt mycket liv och död. Vi pratar mycket liv och död. Men liksom glömmer vi bort ibland, tänker jag, så här i samhället, i samtalet, att döden är en del av livet. Det är ibland så där som att man inte riktigt vågar gå hela vägen fram. Mm. Nej, men det är så, det har att göra med våran kultur, att döden är väldigt avskärmad liksom i vårat samhälle och hur vi lever. Alltså det ser ju ut på olika sätt i olika religioner. Jag upplever nog att döden är väldigt traumatiserande i Sverige. Alltså det är som att ingen tror att vi, eller tänker att vi ska dö. Vi kan ju dö bara vi går ut på gatan här och får en tegelsten i huvudet. Vi vet ju ingenting om någonting. Men vi kanske... Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Döden är ju närvarande i livet. Det är ju så. Och jag måste också säga att... Alltså har man varit inne någonstans och vänt, som man väl kan säga att man klarar sig från en cancer. Det är mycket så här också snack om att man ska vara så tacksam, liksom, du vet, för att man har klarat det här och så vidare. Alltså jag tycker att man inte ska lämna, jordelivet i det och känna den här tacksamheten, utan man ska fortsätta pågå som den du är. Alltså man ska inte känna så här så att det blir som en belastning att nu har jag varit igenom det här och nu måste jag vara ödmjuk. Jag måste liksom försvinna, jag får inte ta så stora ord i min mun, jag får inte säga jävlar för att jag har varit så sjuk. Alltså det funkar inte. Det är inte bra. Du kan ju drabbas av någonting annat så att du måste liksom, du vet. Ja, det är ju så livet ser ut. Och jag menar någonstans om du har varit inne och vänt så kanske man liksom, då tar man tag i livet med. Hellre så. Nej.
Nej, det där är ju också en myt lite grann. Att, man kan ju säga det att man blir ju lite skörare också av att vara med om sådana här jätte... Det här är ju två jättekatastrofer i mitt liv som har tagit väldigt mycket tid och kraft att komma tillbaka. Den har givit många hälter. Cancern har gjort det och den här resan gjorde också det. Där man har en hög känslighetskvot för att skydda sig för att inte komma så här långt igen och falla. För det tar oerhört lång tid att komma tillbaka. Utbrändhet talar vi inte om idag så mycket som vi gjorde då. Min diagnos då var maladaptivt stresssyndrom. Alltså maladaptivt betyder felriktad. Sen precis efter bara några månader efter att jag kom ut därifrån så hette det utbrändhet. Nu så heter det inte det heller längre. Nu heter det ingenting tydligen, för att nu är vi uppe och up and running liksom. Jag vet inte. Alltså verkligen, man vet inte vad den här utbrändheten tog vägen. Nej. Den försvann bara. Den försvann. Ja, den precis. Blev helt enkelt utrotad. Den är borta. Ja. Och vi går vidare. Ja! Ja, för jag tänkte liksom, jag lovade vi skulle prata lite om det som har hänt förra böckerna och så här. Då vi skulle gå tillbaka lite i tiden och just i Mod och liv så skriver du ju som sagt ganska mycket om ditt liv som skådespelare och Fanny Alexander nämns många gånger. Stora internationella genombrottet 82. Kom det? 82. 82. Ja. 40 år sedan. Vad betyder det idag med Fanny Alexander? Jag vet inte, det betyder tydligen ingenting eftersom jag inte har så mycket jobb och så. För att vi är inte så vördsamma i Sverige om saker och ting. Och det gäller ju inte bara mitt jobb. Utan det handlar ju om det man har lärt sig och det man kan. Eftersom jag har hållit på ett helt liv. Så förväntar man sig kanske att man ska fortfarande få uppdrag som står i paritet till det. Du blir ju inte en professor i endokrinologi, gå ner och städa förrådet på sjukhuset. Utan vi uppskattar hans närvaro fortfarande, trots att han kanske inte är aktiv. Så är det inte riktigt i min bransch. Jag tillhör också en bransch idag som är urvattnad. Det är inte så mycket vi gör. Alltså jag är så tacksam för att jag fick jobba med Ingmar Bergman, Nyqvist, alltså alla dessa stora regissörer. Jag har inte en aning om vad regissörerna heter idag. Och nu består det ju mest av tv-serier som man gör. Eller att man har en önskan att komma till Hollywood. Men vad betyder Fanny Alexander för dig? Tänker du liksom ibland på det? Eller? Men absolut. Det är klart att jag gör. Och fortfarande så finns det en otrolig respekt utomlands för den insatsen och för Ingmar Bergman. I Mexiko finns det ju, tror jag, en hel enhet på universitetet som bara jobbar med Bergman och hans alster. Så att, men alltså, jag känner också så här, det var väldigt länge sedan. Och jag är så oerhört tacksam idag för att jag har så mycket olika saker som jag har gjort. Jag kan snart inte täcka in någonting mer än möjligtvis vara programledare på tv. För det har jag inte gjort. Men allt det här andra som jag har önskat har jag gjort. Det är helt otroligt. Ja, det är det verkligen. Ja. Du nämnde Hollywood. Du fick ju också erbjudan om att komma till USA och spela, men du tackar nej. Jag jobbade på Dramaten då, jag hade precis fått barn. Jag hade min lilla Tilde som var 2 år. Och då var det oöverstigligt att man skulle ta sig över Atlanten och jobba på engelska i ett annat land. Idag är det ju inte så. Alla ska ju dit och härja och göra olika konstiga grejer. Men det gick, och jag kände också en väldig vördnad för mitt uppdrag, min anställning på Dramaten. Jag tyckte ju det var fantastiskt att vara på Kungliga Dramatiska Teatern givetvis. Och ha en fast anställning. Så var det. Och du var på Dramaten fram till 90 ungefär? Och då sa du... jag var på Dramaten i 17 år. Och sen sa du upp det? Ja, sen sa jag upp mig för att då fick jag för mig att jag skulle starta ett produktionsbolag. Och då kände jag, behöver inte Dramaten, jag gör mina egna grejer. Och då gjorde jag det faktiskt. Jag gjorde en tv-produktion för SVT. Och sen blev det inte mer, tyvärr.
Men sen, du kom inte tillbaka till Dramaten förrän 2005 eller jag kom Ja, jag var med i en Kristina Lundqvist. Vera, va? Då, ja, precis. Då var 50. Och sen efter det så fick man lägga nyckeln i receptionen och gå hem. Så. Så var det. Har du varit tillbaka sen dess? Nej. Nej. Har ingen tanke på att komma tillbaka till Dramaten. Nej. Alltså, så gör man inte. Man gör inte på det viset. Man har en omsorg om... Det behöver inte vara någon märkvärdighet i en människas liv, vad man gör. Men man ska känna respekt och en tanke om att man ändå har gjort någonting som har haft betydelse och mött en publik. Då säger man inte bara till den som har varit anställd i 17 år, du kan lämna nyckeln i receptionen. Alltså, det verkar ju inte klokt. Nej, nej, nej. Dramaten är färdigt för min del. Men det här med respekt, du återkommer ganska ofta till det i olika sammanhanget. Liksom respekt för kulturen, för skådespeleriet, för teatern. Brister vi respekt idag? Har vi liksom tappat den på vägen? Ja, alltså respekt är ju eftertanke på något sätt. Alltså vi rasar ju ut. Vi har ju blivit felprogrammerade idag med det här flödet som kommer mot oss hela tiden. Och det är ju inte så, man kanske inte, det är så mycket som hålls på med idag. Alltså yttre intryck och olika saker, vi ska se det och vi ska göra det, vi ska resa dit och vi ska föda barn, vi ska skilja oss, vi ska dö. Alltså det pågår ju saker som är, det är en extrem värld idag. Nu kommer jag inte ihåg vad jag frågade. Käften går på mig hela tiden. Jag kan sitta här och bara hålla en lång monolog. Respekt. Just det. Och då är det så saknar respekt. Ja, därför att vi måste tänka efter lite. Och inte bara rasa ut i någon åsikt. Många är ju åsiktsnarkomaner. Nej, det tycker inte jag. Jag vill säga vad jag tycker. Nu tycker jag så här. För jag tycker inte alls om du. Och så håller man på så här liksom. Och så liksom, rullar man ut rullar man från ut det väsentliga. Tappar bort sig. Ja. Mm. Och det vill du inte tillbaka? Nej, absolut inte. Jag är en outhärdlig människa med saker och ting ibland. Och det står jag för faktiskt. Skådespelaren Eva Fröling, Robert Fuchs, beskrev den nyligen. Jag satt i det samtalet och lyssnade. Jag tyckte det var en perfekt beskrivning. Som allas drömprojicering av en skådespelare. Ja, vad säger du själv om rätt, faktiskt. Ja. Jag har jobbat med Colin Nutley och där går det ut på improvisation i de tidigare filmer han har gjort och det är ett tag sedan och som vi har jobbat ihop och det passade mig suveränt. Och då kan man säga att när man, det måste utgå från ett förtroende från regissören att man kan liksom bara kasta sig ut och leverera det man ska utan att bara prata alltså, och att tut och så vidare utan att det blir någonting. Då måste jag nog säga att det var en dröm för honom att vi jobbar tillsammans. Jo, men det kan ju vara så. Jag tror inte att det är 100% faktiskt. Vad skulle du själv beskriva det som skådespelare? Jag vet inte. Jag är ju hyfsat begåvad så att det ska väl gå och jobba även med mig liksom i någonting som man önskar. Men är du mycket åsikter själv? Nej, det har jag på utanför scenen. Jag är en mycket samarbetsvillig människa. Om vi är committade till varann. Vi jobbar tillsammans och jag respekterar dig, du respekterar mig. Då är jag hur böjlig som helst. Men jag har ju styrkor som jag inte tubbar på. Men det har mest med min person att göra, så att säga. Vad tycker du själv? Vad är dina styrkor? Jag kan vara rätt tuff i olika lägen. Det har jag fått med mig hemifrån. Jag är en bra förhandlare. Jag har en viss uppfattning om gränser. Jag försöker visa hyfsad respekt och lyssna och så vidare och så lite grann. Ja.
Och liksom både skådespelare och författare, då lever man ju väldigt, eller ganska mycket av livet i det offentliga rummet. Mm. Och folk kanske tänker att, oh, nej, men där är Eva Fröling, henne har jag ju sett i det här nu. Mm. Känner jag henne liksom, och författaren. Men har du ett inre rum också, dit man liksom bara går själv? För att... Alltså jag har ju aldrig varit en löpsedelsmänniska, och jag är tacksam för det. Och det har ju lite att göra med hur man själv har liksom styrt upp den världen, att man inte är så intresserad av det. Eller att man har haft sådana uppdrag som är så att säga kvalitativa och som gör att man inte sitter på löpsedeln. Jag satt på löpsedeln faktiskt en gång, det var faktiskt ganska roligt. Jag gjorde... jag kommer inte ihåg vad jag gjorde. Vi skulle i alla fall åka till Tjernobyl plötsligt och filma. Det var då när den krisen, alltså när det hände. Och jag kände bara så här, nej, tänker jag inte göra. Vad ska jag där göra? Inte kloka. Vad fan, jag kan ju dö. Ja. Och då gick jag upp till en mycket känd advokat och sa, det här, jag kan inte acceptera det här. Då skrev han ett prejudikat på det här. Att man kunde liksom säga nej i där kom till en kärnkraftshistoria. Så högt upp och så farligt får det vara för att kunna säga nej. Mm. Och då stod det på Expressens löpsedel stora bokstäver. Stjärna rädd för strålning. Mm. Så det är ju ändå en ganska sund inställning. Ja, det tycker jag, men ändå, där kan man sätta en gräns. Där sätter man gränsen. Ja. Mm. Ja, men det ja. Och det ja. Då vet vi det. Ja, då vet vi det. Det är ju väldigt bra. Ja. Men jag menar, vad gör du om du... Om man, jag gillar inte uttrycket ladda batterierna, men jag kommer inte på något bättre än ladda batterierna. Om du liksom behöver att... Ja, ladda batterierna. Vad gör du då? Ja, alltså jag gör inget speciellt. Jag lever. Jag skrattar. Jag har en jävla humor. Jag liksom går bara framåt liksom. Och jag gillar ensamhet. Jag är också en väldigt social människa. Jag gillar havet. Jag gillar promenader. Läser mycket, gör jag. Umgås då också, om det finns något att umgås med. Så att jag, ja, så där ungefär. Underbart. Mm. Snabb fråga, trivs du bäst på teaterscenen eller framför kameran? Nej, absolut inte på teaterscenen. Det är klart för mig. Alltså, film är helt underbart för du tjänar väldigt mycket pengar. Så det är jättebra. Du har en bra arbetstid, 9-17. Du kanske är lite tidig i sminket bara, men det gör ingenting. Det beror lite på vem man ska vara. Inte när du skriver din faktura, du kan vara uppe dygnet runt om det skulle vara så. Så är det med det. Teatern är ju fortfarande väldigt underbetalt och väldigt jobbiga tider. Och i synnerhet när jag var ensam mamma då och skulle vara på Dramaten och jag hade till det. Då fick hon följa med faktiskt och hon var ju uppe då till 11-12 på natten. Och sen så gick hon upp så duktigt på morgonen och åkte till skolan. Mm. Du är lite trött idag till. Det var ju med mamma på teatern igår. Åh. Det lärde hon sig säkert. Ja, men alltså hon var jätteduktig och satt längst fram där med alla sina dockor och grejer. Och somna ibland och vakna ibland när man skrek till någonting där på scenen och så vidare. Ja. Okej. Okay. Teater bort, film, ja. Du nämnde Colin Nutley lite tidigare. Och jag vet att du har sagt någon gång när du filmade honom så upptäckte du också nya sidor hos dig själv och lite andra, att det var kul. Att den där humorn var... Ja, alltså jag tycker faktiskt att de uppdragen, de har nog givit mig faktiskt mest. Och också de underhållningsprogram som jag har gjort. Man bakar kakor och man gör all möjlig skit på tv och får betalt för det. Ja. Och det är väldigt roligt och det är väldigt bra sammanhang och det är väldigt uppstyrt. Och, så det, jag har ingenting emot att göra precis nästan vad som helst. Och inte sega föreställningen på teatern. För att det tar för mycket tid från mig. För nu har man inte så mycket tid kvar, känns det som. Så man måste prioritera. Mm. Ja, då är det det. Ja. Och, men liksom dagens svenska filmbransch mår inte så bra, tror jag. Nej vi gör inte film längre. Vi gör serier. Och varför liksom...
Hur har det blivit så? Jag tror att det är en ekonomisk fråga faktiskt. Alltså, det finns inte pengar till en spelfilm, utan man samarbetar med olika utländska bolag och gör de här konstiga filmerna där man skjuter varann, mördar varann och springer in och ut genom dörrar och hotar och är polis och allt möjligt. Alltså, det är ju inte klokt. Och jag menar, det är ingen... Det är ingen grej för mig. Polischef möjligtvis i någon serie. Det skulle kunna vara. Då skulle de få jobba. men liksom, vi har också pratat om det här med ålder. Och det är ju ganska åldersfixerat i vårt samhälle. Mm. På ett sätt som det inte är överallt. Bara sig i Europa eller världen. Mm. Du säger att du inte står på teater framför kameran. Skulle du liksom ställa upp en ny bra filmroll? Bra filmer? Ja. Absolut, men jag tror faktiskt inte det är möjligt. Men om du skulle liksom, vad skulle du vilja spela? Finns det förutom då polischef? Finns det Nej, men alltså jag skulle faktiskt vilja regissera. Mm. Ja, det skulle jag vilja göra. Alltså det är nog, jag har regisserat en grej på Dramaten som blev tv. Och det var jättekul. Det är vi också ganska dåliga på i Sverige, att vi erbjuder någon ett annat typ av uppdrag som ligger i kanten på det som man är. Att det ligger ju nära till hands. Du är skådis, du kan få ett uppdrag som regissör. Därför att man har ju mycket erfarenhet så att säga, på andra sidan. Det skulle jag nästan önska mer än att göra någonting på film. Mm. De här kommer att komma upp på... Absolut inte. Varför inte? Nej, jag menar så... Just det. Fantastiska monolog. Jo, men det var någon som sa så här, det där. Skulle man kunna göra en monolog? Ja, det vet jag inte. Hur tänker du nu? Alltså, kanske. Den skulle man kunna göra. Jo, du har rätt. Väldigt starkt. Ja, faktiskt. Särskilt om du fick en bra regissör. Ja, mm. Det finns många tips här tycker jag som vi liksom strösslar ut, eller hur? Men du pratar lite om den här oräddheten. Du har alltid, du säger ju från när det är saker som inte funkar eller saker som du inte tycker är rätt, att ställa krav och våga ställa krav. Mm. Kom den hemifrån? Har du lärt den längs vägen? Eller hur kommer man till den styrkan? Jag har hade två tydliga föräldrar som var extremt starka, mycket styrkedemonstrationer hemma så att säga. Två krokodiler och en liten krokodil. Så vi alternerade runt den här styrkehistorien. Och mycket humor, och jag hade en mamma som var superduktig, som jobbade, klättrade i sitt företag och så, och var ständigt borta upptagen. Och så hade jag en pappa som också hade väldigt bra egenskaper, tydliga egenskaper, respekt och humor och social, som jag... Så det har jag vuxit upp. Och sen har jag då väldigt mycket starka kvinnor i min familj. Min mormor, min farmor, min mamma. Du skriver ju om dem i Mod och liv. Mm. Farmor och mormor. Det finns en scen i den där som... Jag hade en farmor som var egenföretagare i Sigtuna, och hon var gift med en galen människa som hade alla diagnoser du kan tänka dig och som åkte in och ut på hospitalet. Och han var borta ur deras liv i 12 år, och plötsligt kommer han hem. Och så här var det först. Han var hemma och var rejält galen på alla sätt och vis. Då gick proppen på min farmor. Då ringde hon landsfiskalen och sa: landsfiskalen, nu kan ni komma och hämta honom. Och då kom de i tvångströja. Alltså, det är som en scen ur Fadern, Strindberg. Och så stod hon mitt i salen påklädd och så sa: ni kan ta honom nu. Nu räcker det. Och så
fick han den på sig och så körde de honom till Ulleråker. Och där stannade han i 10 år. Det är en lång tid. Där hon skötte liksom om hans, det han hade lämnat efter sig, skulder, vansinne, uppgörelse. Alltså bara ett stort sammelsurium av skit. Och sen då efter 10 år, då har vi, min pappa är 2 år när han tas in på Ulleråker. Och då är han alltså 13 år, då säger farmor, han måste hem nu, för att farmor hade på toppen av sin verksamhet i Sigtuna, så hade hon ett jordbruk som hon hade fått på sig också för säkerhets skull. Och där skulle det vara grisar och det skulle vara allt möjligt som skulle skötas om. Nej, han får komma hem nu. Jag tar ansvar för honom. Ja, men är det riktigt det, fru Fröling, att ni ska ta hem honom? Ja, men det blir bra. Ge mig lite sömnmedicin bara så fixar jag det här. Och så kommer han hem. Och sen är han hemma i full verksamhet i en vecka. Grisarna och ja, på med gården. Allt det hjälper henne. Sen så fyller min pappa 13 år. Då går han in i ladugården och jag blir alldeles rörd. Sätter gevärspipan i munnen och bara blåser av. Och alltså ett fruktansvärt självmord. Och då hade han också letat efter pappa för att han ville inte lämna honom. Som tur var ju han borta då, så han kunde inte. Och i skuggan av det så växer då min pappa upp. Det är ju fasansfullt liksom. Och det känner jag har präglat även mig. Den förlusten han gjorde då. Alltså det fanns någonting där som pappa, han var väldigt lite rigid ibland, pappa. Han höll liksom sina känslor, men pratade inte om det, vill jag inte prata om det. Och så. Men satte ett väldigt avtryck i oss. Och just det här jag pratar om, ilska. Och att man liksom kämpar på och är en krigare lite grann. Men ilskan är ju också, om jag får säga, en väldigt bra drivkraft. Ja. Och det har varit liksom hela den här stora krokodilen och lilla krokodilen. Mm. Det var ett jäkla liv hemma, men det var också ganska bra. Att man fick liksom spänna den där bågen lite grann. Därför att det går ju ut på det när man växer och växer upp. Att man ska liksom hitta, man ska ju fasa in sig liksom i det, livet med alla andra som är runt omkring. Och idag är det inte bara att ligga på någon sammetskudde, utan det är... Det är liksom, det är allvar alltså från början. Men farmor, har vi nämnt mormor, har hon liknande? Mormor hade ju också styrka. Hon var vass mormor. Alltså det var pinsamt att gå med henne och till affären och handla leverkorv. Alltså det var en hel alltså lång film om när korven och kornen och på bred småländska. Så att man stod liksom i mössan här nere och bara, gud, kan du köpa den där jävla korven nu så vi kan gå hem. Och så det var också så med henne. Mm. Och detta har du liksom, jag menar hela den här rättframheten och man vågar stå upp för sina saker, kommer det också en del konsekvenser, inte? Liksom, har du fått ta konsekvenser för liksom din rättframhet och om man inte... Ja, men det är klart att alltså, vi lever ju inte i det samhället. Vi lever ju inte i det. Vi är åsiktsnarkomaner, men det är en sak. Men att liksom stå för en uppfattning och bara säga nej, men det här funkar inte för mig. Här är min gräns. Och att visa då den typen av åsikt, det har ju alltid konsekvenser. Man blir besvärlig. Hon funkar inte, vi kan inte ha henne här därför att det går inte att samarbeta. Då finns det ju liksom en massa griller i huvudet då liksom, va? Så att det är klart att det är inte så himla enkelt att vara liksom en fri människa som hela tiden säger det här tycker jag och det här står jag för. Alltså så himla lätt är det ju inte. Har du någon gång varit liksom behövt upp backa tillbaks för att nå längre fram? Nej, men ibland kan jag bli så här, jag kan släppa det då och sen efter ett tag kan jag känna, vad fan är det här jävla
jävla idioten. Nej, nu tror jag mig. Jag ska ringa honom, tror jag. Säga. Och så känner jag, Eva, backa. Det går inte. Ska du göra saker och ting, då ska du göra det på en gång. Du kan inte sitta och liksom hålla på med någon slags hem, du vet, i all evighet. Utan det måste ju bara tjoff. För du, det där, är liksom, där kommer det där temperamentet in igen. Det frölinska temperamentet. Har liksom dina barn samma frölinska temperament? Nej, gud. Åh gud, nu är mamma igång. Kom till det. Vi går. Mamma. Åh, du måste alltid hålla på. Släpp det där. Så är det lite grann med dem. De jobbar på ett helt annat sätt. De är ganska... har en dotter som är high sensitive, verkligen. Och blir ju obekväm när det ska vara höga röster och sådär. Jag har en annan dotter, hon är ganska tyst, fast hon jobbar på ett jävligt tufft ställe. Där det handlar mycket om liv och död, som jag beundrar henne oerhört mycket för. Mm. Men de kan bli lite som du blir i Levokovsbutiken. Lite grann. Mm. Absolut. Jo. Men, Vissa saker känner jag ändå gå igen. Grejer. Nu, mamma, nu, du måste. Du, så är det. Mm. Vi pratade lite sådär, du ålder. Du sa att du fyllde 70 i somras. Mm. Mm. Men du är inte 70. Nej, det måste väl bli något fel antagligen någonstans. Liksom alltså, det känns verkligen så. 70, nej, men det kan inte vara möjligt. Alltså 70. Nej, men det går inte. Vad är det? Vad är man där? Nej, men alltså då jag känner ibland så här, när jag liksom konkar och bär och flyttar och lever om, så tänker jag, Eva, du måste ta det lite lugnt nu. Nu, du är en gammal människa nu. Nej, det är jag inte, känner jag då. Mm. Flytta, sa du, det är ju en annat, om man säger, ett behov. Ett behov, ja. Inte ett karaktärsdrag. Det är ett behov. Det är ett mycket delikat behov. Att jag kan flytta på mig och skaffa andra utsiktspunkter hela tiden. Man tröttnar på den där granen, kan man byta ut den mot en björk. Man kan bo högt upp, man kan bo lågt ner, man kan bo i hus, man kan bo i lägenhet. Så här har jag haft det. Flyttar dina föräldrar mycket så att du liksom kände att det här är toppen? Nej, men jag känner också så här, vill jag dö här, känner jag. Jag blir väldigt så här dramatisk också. Nej, men jag vet inte, den här björken och en död. Nej, men det hör inte ihop. Nej, nu måste jag flytta på mig igen. Och då känner man att man lever. Jag vet inte vad det är. Det är väldigt ansträngande, kan jag säga, stundtals. Ja, för att jag var lite så här, att packa, nej, ja, det går jättefort. Och packa själv bara. Mm. Jag packar själv, säger det, och så öppnar kartongen. Det är som julafton. Nej, men titta här. Här är ju den här grejen och den här ljusstaken och så vidare. Men blir man inte jättebra på att slänga? Nej. Kanske, jag vet inte. Nej, men mina prylar är väldigt viktigt. Jag är som nomaden där som liksom har sitt tält och sina kärl och så vidare. Det är jätteviktigt. Alltså jag håller inte på, jag är ingen köpare, utan det är trygghetsmoduler för mig. Det är väldigt viktigt. Men allt det här andra kan förändras. Och nu bor du lite i Skåne, lite i Stockholm. Ja, nu bor jag i Skåne igen. Ja. Jag har försökt att liksom prata lite för vår egen bygd här och sagt det är jättetrevligt i nordvästra Skåne också. Ja. Om du nästa gång ska flytta. Nästa gång kanske jag ska vara. Vill du bara titta hit istället? Ja. Precis. Du, tiden går fort. Ja. Det är den alltid. Ja. Och om vi nu går tillbaka till den här. Den är så snygg. Ja, den är väldigt snygg. Den är jättesnygg. Lotta Kyl, hon har gjort det där. Och jag skulle precis säga vem har gjort. Ja, hon är en fantastisk... vad heter det? Designer. Hon är designer, det är det hon är. Så att, jag funderar lite grann på nästa bok, vad det ska vara för färger. Men först tänkte jag fråga en sån här sportjournalistfråga. Jaha. Hur känns det? Hur boken känns, menar du? Men att nu är den här 3 dagar gammal. Ja, nej, men det här är helt fantastiskt, därför att jag började skriva den här faktiskt precis när den
inte var släppt. Alltså när den inte hade kommit ifrån tryckeriet. Så satt jag med den här berättelsen och jag var liksom bara tvungen att få ur med det här. Och jag visste ju inte att det skulle landa så positivt igen. Jag har ett fantastiskt förlag och en förläggare som är varsam. Mm. Och respektfull. Och respektfull. Mm. Och låter det skriva upp och ner. Ja, och när jag sa att jag vill inte ha komma, bara så att du vet. Det finns, man kan inte ha några komma i mina texter. Nej, okej. Jag tror att du kan nu vara punkt, kanske? Ja, punkt kan det vara, men inga komman. Komma är lite fult. Nej, men jag vet inte vad man ska med komma till. Jag vet faktiskt inte. Nej. Det är någonting med det där. Jag vet inte, ska vi andas? Ska vi liksom... Är det som en cesur? Nej, det är obegripligt. Ja. Ja, men vi tar bort komma. Mm. Men det måste ju kännas fantastiskt skönt, ja, att få ha liksom den här historien. Jag lever min dröm, kan jag säga. Det här har jag drömt om hela mitt liv. Och jag är väldigt bekväm i det skrivrummet själv i min värld. Och en tredje bok på gång. Ja. Har du redan börjat skriva på den? Ja. Du har det? Ja. Ja. För den kan liksom inte vänta. Nej, den kan, nej, kärlek kan inte vänta, eller hur? Nej, kärlek ska den handla om. Mm. Jag tänker att nu har vi varit nere i avgrunden här. Så nu måste vi upp lite. Lite lättsammare. Lite bara, lite. Men kärlek kan ju vara den ganska tuff. Den kan vara väldigt tuff och komplicerad. Mm. Så att, ja. Så vi kanske inte, det nej, vi ska bara inte, nej, rosa, nej, nej, skimmer i nästa bok. Mm. Men den kommer. Den och kommer. Den ser vi väldigt mycket fram emot. Tack också. Snälla. Och nu så ska ni passa på, för här är båda två böcker och Eva Fröling. Så att man vill köpa, så går det bra. Och du signerar? Ja. Självklart. Mm. Vad fantastiskt att ni är så många hit här. Det är helt otroligt. Tack för att ni kom hit. Ska vi ge dem en applåd? Ja. Ska vi klappa till dem? Ja, vi klappar. Tack så mycket. Tack snälla. Tack. Stort varmt tack för ett fantastiskt samtal. Jag har både skrattat, haft lite ont i magen, lite ledsen, lite... Det har gått upp och ner med mycket glädje och mycket energi. Och det är någonting jag tar med mig. Tack snälla. Verkligen. Stort tack för att vi fick ha dig här. Ja, med glädje. Kom gärna tillbaka. Ja, mer än gärna. Vi men vi har en problem. Ny bok nästa. Absolut. Och jag vill tacka dig. Och lämna en liten anteckningsbok. Och jag tänker så här att kanske att är det här ord det om kärlek kan komma i dig. Ja! Nej, vad fint! Ja. Wow, titta, Thomas Sider. Tack så mycket. Tack snälla. Jättefint. Tack du. Och precis som Görel sa, nu efteråt så är det boksignering och försäljning. Precis som vanligt utanför här. Om ni sitter ett par minuter så Eva kan hinna ut och ta platsen. Så är vi jätteglada. Nästa samtal, och ni vet att det här är ju då, vi firar ju 15 år, samtal på Dunkers. Jag har just nu, och jag kan inte låta bli att säga det, vi har min fina kollega Monica Enelund-Postnick som har haft samtal på Dunkers innan jag tog över. Och hon är, har ni frågor om alla de gäster som har varit sedan innan så finns hon på plats och kan svara. Nästa samtal är med Karin Alfredsson den 8 oktober. Och därefter kommer Marianne Lindberg-Degier. Och sista samtalsgästen för hösten är Ann-Kristin Rut. Så ni vet. Stort tack igen. Och tack för att ni kom. Kul att se er. Så, slut.